Man blev väldigt förvånad. Men också jätteglad. Men man var ju som inte riktigt med. Man tänkte, vad är det här för någonting? Vadå? Ja. Men stolt och glad. Absolut. Vi sprider nog arbetsglädje framför allt. Och så flätar vi in allt annat som är viktigt för hälsan. Både motion och gott som gör oss gott. Gör varierande saker. Och så gör vi det ganska kul. Försöker vi ha lite ljus kanske. Och humor i mängden. Mm. Och bjuder på oss själva. Ja. Samlar ganska mycket. Spela teater. Mm. Mm. En gång per termin så ordnar vi att alla ska ta med sig någonting att äta som alla får smaka av. Någonting att äta som gör gott för just mig och så får jag dela vidare det åt de andra. Och det är ju inspiration och prova på lite olika hälsosamma. En del är ju väldigt kreativa och gör egna smoothiesar och dela med sig av recept och... Mm. Ja, på måndag faktiskt, här nu i september, ska vi få åka till Stockholm på en konferens som heter Hälsofrämjande arbetsplatser. Och där kommer vi få ännu mer inspiration att fortsätta jobba. Och lära oss mer, så vi kan springa vidare. Tänk till, finns det någon arbetskamrat eller någon i kommun som du tycker ger inspiration? För det är också en möjlighet. För nu får ju också vi lite vidareutbildning i frågan. Så att... Ja. Mm. Det tänker jag också. Nominera era kollegor eller de som är utanför mm. er allra närmaste verksamhet.